Hej allesammans och välkomna till en video där vi ska starta en Minecraft Let's Play. Eller Minecraft Let's Play då. Och jag har gjort ett intro till det här som ni såg. Och det tog aslång tid att göra. Men nu är det väl klart och Minecraft Let's Play. Sådär någonting. Survival, default, bla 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 bla. Jag ska aldrig starta de här boners just när man gör en Let's Play. Det ska ni bara veta. Man ska aldrig göra det. För då blir det bara fusk, man kommer längre. Man kommer längre än vad man egentligen ska och sånt. Så. Det känns så läskigt att inte köra med en webbkamera. Jag är så van med webbkamera. Så att... webbkamera. Oh! Världens sämsta värld hamnar vi i. Jag vill inte ha en sån här värld. Gud vad det är. Så jag fattar inte. Ibland så åker min FPS ner. Jag fattar inte... Den gör det av sig själv. Jag ska kolla här. Det ska stå... Shaders. Jag har ju inte shaders. Shaders är någon fast render. Fast render. Har vi den? Fast render. Fast render off. Shaders. Jag vill inte fungera. Jo. Det vill jag fungera. Det ser jättekonstigt ut då. Jag har på en 3D resource pack. Beroende på det här, jag vet inte om den fungerar. Så att... den här banan, den här världen vart jag missnöjd med. Jag ska inte ha den här banan. Av den. Okej, så där. Nu ser det mycket bättre ut. Det laggar däremot nästan ingenting nu och max frame rate. Där har vi det. Unlimited. Såg den inte. Okej, så fast render kan vi nu ha på. Så att jag ska ta och kolla på en värld om det fungerar då. En 3D resource pack. Japp, det fungerar jättebra. Fungerar som den ska. Okej, så Minecraft Play spela in. Så. Nu ska det bli en bra värld här. Åh, jag är så spänd. Vilken värld kommer vi hamna i? Det får vi se. Nu. Vi hamnar i. Under vattnet. Åh. Och vi hamnar i en skog. Åh, jag älskar skogar. Fast de är lite glitchiga också. Det har hänt en glitch med mig att... lav. Överallt. Men ja. Jag fick precis den här achievementen. Så att vi börjar med att hugga träd. Vilket man ska börja med. Det var så segt. Nu ska jag ta och fixa. Där ser ni en 3D resource pack. Och vissa 3D resource packs kraschar. Så det får man vara förberedd på om ni har det. Och så kraschar det. Jag har däremot Optifine. Hur var det man zoomade nu? Det var F8. Nej. Det var någon knapp. Jag minns inte vad det var. Zoom. Zoom här. Se vad det ser. Nu. Ska jag inte av. Jag ska ha på kontroller. Har jag gått över det? Zoom här. Sprint. Okej. Ja, nu kan jag zooma hur lätt som helst. Vi fixar
Det är första gången jag använder den här resource packen, så jag har inte sett hur den ser ut. Så nu vet jag hur den ser ut, och den är skitcool ju. Så att vi får överleva i en djung eller en skog helt enkelt. Man kan ju ha ett hus här uppe någonstans. Jag ska ha ett hus på träd. Det blir coolt. Jag ska däremot aldrig köra med mods, för att det blir bara kaos. Ja, det blir det, så att... Ja... Vi... tar och... börjar på vårt hus. Jag vill börja med hus nu. Och höna. Vad heter den här början? Vart står det? Facing east, north, bla bla bla. Och det ska stå på den sidan som är där. Det står att vi är i biomen Mega Spores Tagia. Så vi är i en Mega Tagia nu. Det visste inte jag. Jag tror det var vanligt. Ser inte skillnader. Fast det är inte det här, va? Nej, det här är bara en vanlig Tagia. Så att vi har... jag tänker bo i det där trädet. Kommer jag bo i. Och någon gång kommer jag säkert flytta, men ja, det är rätt enkelt att flytta hus helt enkelt. Det kan ju vara kvar, så kan det vara sommarstugan eller något. Fast man vet ju aldrig om det kommer upp någon creeper spänger upp stegen, då blir man ju skit där. Jag kommer ju ha en steg ända upp. Och det kommer ta lång tid. Jag kommer ha två hus. Ett på där och typ ett på där. Jag vet inte riktigt. Men vi sticker till trädet. För jag har haft en 3D resource pack och en annan let's play innan, fast jag aldrig la ut den. Tre delar hann jag till, fast de försvann. Och jag skapade inte let's play. Men ja, ändå. Den gjorde så att man kan flagga i all sig, så jag fick ha en annan. Alltså jag menar, jag hade typ 0,00. Det var typ, det laggade så här. Och sen efter en halv minut. Så att jag kunde typ inte göra någonting. Det tog en halv minut att gå in på menyn. Fattar ni? Skitjobbigt. Svamparna har de däremot inte fixat i 3D. Men ska alltid ha svampar. På SG, då ska ni lära er. Ta skålar. Var det precis ett cave-ljud? Jag hörde inte riktigt. Gud vad högt jag har. Alltså. Ta båtar och. Skålar i SG. För man kan göra samstyrning av skålar, pinnar och båtar om man skulle vilja ha ett svärd. Och. Ja, det ska ni lära er. Bara ta dem. Jag tycker att det räcker med svampar faktiskt. Vi tar... det där. Kommer det gå åt mycket trä? För jag tror att det bara var pinnar. Så att... jag gör några pinnar. Så där, en stack med pinnar. Får vi se hur många stegar vi får av det. Verkligen inte. Det är helg. Det är... vilken dag är det idag? Det är... det är... söndag. Där är det. Jag tycker att det är så roligt att de kan se olika ut. Jag såg den nu. Jag tror att det räcker ungefär precis ändå. Men det här ser bra ut. Då får vi inte råka hugga ner det här trädet. Då blir jag arg. Inte arg. Så att, ja.
Här ska vi ha huset. Så att det blir ett trähus. På ett träd. Det var läskigt. Här ska vi ha golv. Här. Sen ska jag göra någon pelare upp så man ser att det är det här huset som är mitt. För man kan ju tappa bort sig. Det är inte helt omöjligt. Inge. Sånt där och sånt här. Det blir bara kaos. Bra, så. Så där. Vi gör det lite större. Stort det ska vi ha. Det ska ju vara... Oj, på fjoliga väggen där. Jag tänker ha... Jag tycker vi kapar den där väggen istället för den här för att känna för det. Bana. Ta vänster först. Alltså, om ni inte vet vilket håll ni ska ta, bara ta vänster. Det brukar oftast gå bra för mig då. Det är 99% chans att det är rätt. Vi ser. Så. Så, Oj, här har vi lite mer tror jag. Det är av sportswood eller hur man uttalar det. Det tycker jag är lite roligt. I love it. Ja. Mm. Bit nice. Och... Så där provar vi YOLO-a ner trädet. Huset menar jag. Okej, okay, så där. Vi bygger ut typ till hit. Det kan vara... Jag tycker vi hugger lite mer trä. Ja, där står vår crafting table. Vad rädd jag var för det trädet. Okej. Där är det slut. Tar vi det där. Bam. Jaha, det var mer. Så. Vi tar inte hela det här för det blir bara jobbigt. Vi kör. Vilket träd kör vi? Vi kör det här tycker jag. Okej, vi drar den. Så. Bra. Har vi lite mer XP? Okej, vi måste äta nu. Or are we going to die? That's hard to know. Vänta. Okej, det är gigantiskt. Men bryr sig. Snart kommer det bli natt. Vi kutar upp till vårat träd. Vårat hus när... Rest in peace träd. Okej, nu börjar det bli natt och min yxa är slut så att vi kutar upp till huset. Ja, jag sa huset två gånger. Jag trodde att jag inte sa huset. Wow, där är det. Ser fint ut där. Här kommer vi bo. Roligt bo uppe i ett träd, för där kan ju liksom inga mobs nå en, så ska bara sätta några facklor på vad vi. Okej, det är bara där vi har, där nere här, som vi har den nedre inventoriet. Kan det bli två? Ja, det kan det. Bra. Det här ser skitcoolt ut. Okej. Nu är vi uppe i vårat fina hus och vi ska fixa glas. Så här ska det vara glas. Ah, just det.
Nej, den får ju stå där. Just det. För det är så bra att ha fönster, för då drar inte det lika mycket trä. Trä. Nej. Trä. Så, okej. Här ska det vara två. Så därför det ska vara jämnt ljus. Småglas, bra. Hur blir det här? Men vi kör inte två. Så. Då kör vi bara. En. Vänta. Vi ska köra. Där uppe ska taket vara. Kommer få hugga vårat hus här. Fast inte hela. Då blir det bara kaos. In the house. Okej. Okay. Kommer dö snart. Yay, jippie. Jag ska se till att få alla träbitar här. Små flisor. Fast inte små flisor då, men. Okej. Okay. Det är två stycken bra. Det är skitnice. Jag ser oftast aldrig vilket håll det flyger åt. Så att... Mm. Lägger sig där nu någonstans. Det kommer att dispona. Vi dör snart. Får hoppas att vi inte dör. Hur ser det ut här nu? Inga mobs. Inga mobs som vill komma upp. Nej. Jag såg inte klättra så att... Slut på trä. Får hugga imorgon. Fast jag tycker att vi... Att den här delen är slut för idag. Så att tack för att ni kollade på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi. Tja då!